Нужно их напрягать. Ванамин, значит, Скотт, тогда Шутер. Нужно их напрягать. Ванамин, значит, Скотт, тогда Шутер. Не флешем, имею Ялпетиль. Скотт и Мор. Не флешем, имею Ялпетиль. Скотт и Мор. Många säkar i vägen. Skott. Här du såg ju chans igen att skjuta. Och så ett skott i ribban. Här blir möjlighet och här kommer väl 3-1 alltså. Och så räddar först Putin räddning. Vi ser om målet kommer nu istället. Ja, det gör det. Klusko, Jakov i Nisea. Skott i mål! Klusko, Jakov i Nisea. Skott i mål! Här kommer Mossberg då. Spelar han fram. Arbetsgivare och så är det mål! Här kommer Mossberg då. Spelar han fram. Arbetsgivare och så är det mål! Nej, så här kommer Edlund som verkar ha fått extra turbon inkopplad och så... Oj, oj, nej, straff! Nej, så här kommer Edlund som verkar ha fått extra turbon inkopplad och så... Oj, oj, nej, straff! Vinner kampen. Berlin höjer klubban och så skjuter han i mål! Sandvik vinner kampen. Berlin höjer klubban och så skjuter han i mål! Я думаю, нашим болельщикам тоже понравилось, за исключением, конечно, того, что Енисей не смог выиграть. Här jublar Saik Magnus Meren. Han är som ett barn på julafton. Jag tror inte jag sett honom så glad som vid sitt 700 mål. Titta vilken glädje. Och som jag sa, Daniel Mossberg, han trivs i sådana sammanhang.